Okej, allihopa! Wow. Nej, men Andy, jag är så glad att du är här. Ja, vi har satt igång podden. Ja, nu är vi igång. Nu kör vi. Nu är vi igång. Är vi live? Vi är live. Folket är inte redo för podden. Nej, jag är livrädd. Jag är mer rädd. Är du rädd? Jag är lite rädd, ja. Jaha, för att du ska råka säga någonting som vi inte kommer kunna klippa bort. Nej, jag är bara rädd allmänt att jag kommer typ råka bränna folket. Jag känner att vi har mycket att prata om i den här podden. Alltså. Det är okay, så mycket som har hänt de senaste åren. Men jag vet, men så länge du inte bränner mig så är det lugnt. Nej, alltså, det, då är jag fine. Det kommer jag absolut inte göra. Okej, okay, bra. I alla fall, idag har jag med mig Andy Fresh. Andy Fresh, a.k.a. Whoop, Andy Stress. A.k.a. Andy Stress. Andy Stress. Helt rätt. Välkommen till podden. Tackar, Moa. Tre shot senare heter min podd. Och då tänker jag att vi bara get right into it. Yes. Är du redo? Det låter bra. Okej, okay, idag har vi sour fisk, för vi ska inte dricka sprit idag, så att men vi syns i dimman. Det gör vi. You wanna get married? Okay, cool. Let's do that. Bra, Moa. Alla som är med drömmer. Det var inte en liten som du gav mig. Okej, nu är vi på YouTube bara, så du vet. Så nu så. Mm. Eller du kanske inte fattar det. Va? Vad menar du? Är det live på YouTube eller? Nej, kolla. Det här kommer ju inte höras. Alltså, aha, när man lyssnar på podcast eller Spotify. Okay. Det här kommer bara vara på YouTube. Så nu om vi vill säga något lite juicy som bara de på YouTube kommer veta. Så, okay. Fattar du? Ja. Okej, okay, är du redo? Mm. Jaha, det här är obligatorisk shot. Ja, ja. Okay. Men vill du inte dricka? En riktig man dricker. Nej, men... riktig man dricker, kör. Så det här kan vi inte säga. Okej, okay, men jag tänker lite så här. Du får ta två då, så tar jag tre då, eftersom att du är gästen. Absolut. Så jag tar den för det laget liksom. För vi hade bara fem shotsglas idag. Ja, det var okay. En miss. Tar du tre och jag har två? Ja, jag tänker det. Är det stark den här shotten då? Nej, det är bara 15%. Okej. Okay. Så det är lugnt. Mm-hmm. Men, kommer du bli full på det här? Typ. Nej. Jag kommer bli typ dyngrak. Alltså. Nej. Jag kommer bli full på riktigt. På två shots? På två shots. Men jag blir full av shots, det går rakt upp i skallen. Men vill du ta en nu då? Nej, och sen nu kör så... vi, hallå, som gamla tider. Har du glömt bort gamla tider eller? För ni som inte vet, pump it up, we gotta pump it up. För ni som inte vet så vann ju Moa Paradise Hotel. Det finns inga bevis. Det finns inga bevis, hon har ju förnekat detta i flera år. Nej, alltså jag har inte varit med i PH. Okej, okay. Okay. Blink, blink, blink. Okej, okay. Skål. Skål. Cheers to love and honor. Yes, skål för våran vänskap. Skål för våran vänskap. Okej. Men, Vad god. Äckligt. Va? Ska är det lakris eller? Ja. Usch. Va, tycker inte du det är gott? Nej. Åh nej, okej okay, då. Jalla, skål. Jalla. För våran vänskap. Mm-hmm. Okej. Okay. Alltså det är ju inte gott. Nej. Alltså, det förlåt, är det här med alkohol smakar ju skit. Folk älskar ju alkohol här i Sverige. Men det smakar så jävla dåligt. All alkohol, inget smakar bra. Det är helt sjukt. Så varför älskar vi alkohol i det landet? Ja, jag får panik. Vi har något psyk. Det är något psyk va? Ja. Där uppe i hjärnan. Mm. Mm-hmm. Okej, okay, jag ska ta. Har du ätit någonting då? Ja. Nice. Då har du i alla fall en stadig grund att stå på. Då tar jag min sista. Och sen så kommer, du kan lägga mobilen på stolen så kan du använda den. Mm-hmm. Så kan vi övergå. Okej, vänta då. Sorry. Vi har faktiskt inte sprit idag så det är den enda bra grejen. Men okej. Kör, du borde ta tre shots till. Va? Vänta. Det är ju när man är full då man ser den riktiga sanningen. Det är då sanningen ploppar ur, förstår du? Okej. Okej, hörni. Här är vi redo att gå tillbaka till ljud. Mm. Och bild. Känns det bra? Yes. Då kör vi. Då kör vi. Okej, allihopa. Tre shot senare sitter vi här. Andy Fresh in the building. Och jag sa det när... jo. Okej, i alla fall. Jag sa det när Andy var här. Jag bara, shit vad vi hatade varandra när vi först träffades. Åh, herregud. Det är så sjukt. Alltså, jag och Moa inlåste i ett hus. Det funkar bara inte. Men hur mycket hatade du mig på skala 1-10? Alltså, jag hatade inte dig från början. Jo. Inte från första ögonkastet. Jo. Jag ska vara ärlig. Jag tänkte, vem är den här dryga bitchen? Ja, exakt. Jag tänkte, vem är den här exakt dryga bitchen? Jättedryg blick. Åh, herregud. Okej, okay, men sen så utvecklades det. Efter Paradise. Ja, då blir vi jättebra vänner. Alltså, men jag tror man blir lite psyk in i ett hus med varandra, eller? Ja. Du blev lite psyk i alla fall. Jag var ju helt galen. Helt galen. Alltså jag grät ju varje dag.
Jag vet. Jag vet. Och skrek över Logan Paul varje dag. Jag kommer bara ihåg att du inte hjälpte mig när det var myrkrig i våran säng. Och Nej. Du var så arg på mig. Ja. Det var en kväll då jag var väldigt förkrossad över att min partner hade åkt ut. Jag var din huset. Partner! Ja, men Lisa då. Ja. Vi spelade ju ihop på riktigt. Ja. Vi hade ju en plan bakom alla. Men vi var partners, absolut. Men det var en kväll då Moa blev uppäten av myrorna på kvällen. Nej, alltså myror. Myror. Det var gigantiska myror. Mm-hmm. Alltså Mexikomyror. Ja, ja, ja. Alltså myror som om de biter dig, det svider. Ja, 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 ja. Och alla var på Moa, men jag låg skönt och bra. Hon liksom väckte mig hela natten och hade panik. Och jag var såhär, kan du bara hålla käften? Jag försöker sova här. Ja. Och sen försökte jag få ut dig. Men jag lyckades aldrig. Nej. Nej. Men jag hade ju lyckats om min plan hade gått i låst. Alltså jag hade kunnat göra om jag hade velat. Men jag började ju gilla dig sen, så då ville jag inte ha ut dig. Nej, det är det. Alltså det var ju så här, du växlade ju. Du älskade mig en dag, sen ändå hatade du mig. Sen ändå gillade du mig igen. Jag fattade ingenting. Men jag tror inte du hade haft hjärtat att skicka ut mig från det där huset. Nej, men sen nu efteråt, det var ju då vi blev vänner. Vi blev väldigt bra vänner efteråt. Ja. Klicka. Men det där huset, du vet, det är de man inte klickar med in i huset som man blir vän med efter huset typ. Mm-hmm. Det är så här tvärtom bara, det är så konstigt. Nej, men du är typ det enda jag har kontakt med. Och då var bara, ja. Vad hänt mellan dig och Ike då? Men Andy! Du måste ju svara, kom igen. Vad ska jag säga? Vad hänt mellan dig och Ike? Det var ju Moa och Ike. Vi växte ifrån varandra. Man har två olika liv. Är det ömsesidigt att ni båda tycker att ni har växt ifrån varandra? Ja, det tror jag. Mm-hmm. Alltså det tror jag verkligen. Men jag tror också att det var, han är mycket äldre än mig. Vi har helt olika liv. Alltså vi lever på helt olika sätt. Mm-hmm. Vi hade bara helt olika, alltså ingenting var samma. Men var det någonting speciellt som triggade dig bara, eller? Mm, du, det här är min podd, jag får ställa frågorna. Okej, okay, Andy. Ja. Hur mår vi? Vi mår bra. Mm. Det var ju folk som har frågat varför du har varit så oaktiv på dina sociala medier. Ja, men det är alltså, jag pallar bara inte. Nej. Sociala medier är inte för mig egentligen. Mm. Jag gillar att göra tv. Och i och med att all reality-tv blev cancelled i Sverige, som jag anser vara bra, alltså bra program, ja, som är entertaining, liksom försvann. Vad fan ska man vara med i? Ja, det finns ju inga egna program längre. Nej. Vad ska jag vara med i? Nya Paradise, i nya konceptet, aldrig i mitt liv. Det är alldeles politiskt korrekt, det är ju det värsta tramset. Ja. Vad ska man göra liksom? Nej, jag vet, du får typ starta ditt egna. Men du passar ju väldigt bra i tv-miljö också. Ja. För du har ju verkligen en personlighet som sticker gör ut bra. Du har ju en karaktär. Karaktär! Du har karaktär! Och grejen är, man kan ju stoppa in dig var som helst om man vet vad man kommer få. För du är likadan överallt. Det är skitbra. Ja, ja. Men det var ju inte bara därför jag försvann. Jag hade ju privata anledningar som jag kanske inte vill ta upp på podden riktigt. Nej. Jag vill inte gå in på djupet. Som gjorde att jag tappade det lite. Mm. Typ ett halvår, ett år. Ja. Men man lär sig hantera vissa situationer och komma tillbaka starkare än någonsin, eller hur? Det är den. Snyggt. Visst. Jag är så stolt över dig. Eller hur? Jag är det. We're back. Ja, jag är faktiskt väldigt stolt. Vi har du har ju till och med börjat med TikTok. Lite grann. Ja. Jag är inte direkt en TikTokare. Jag tycker det är fett svårt med TikTok. Aha. Men jag kör ju så här roliga intervjuer typ. Mm. Med människor jag tycker är roliga. Vem är den roligaste du har intervjuat då? Förutom mig. Men ja. Ska jag vara ärlig? Ja. Jag måste ge den till Steffen Minaj. Okej, intressant svar. Mm. Har du en relation till den personen? Som du intervjuade? Vi var vänner, men vi är inte vänner längre. Okej. Jag har tagit avstånd från den människan. Du har liksom skrivit till den aktivt och bara, det här går inte. Nej, det men vi båda. Så det går bara inte att vi är polare. Varför inte? Det är för mycket. Det är för mycket drama på appen. Och var den kär i dig? Nej! What okay the fuck? Nej, vi var bröder. Alltså, vad säger du? Okej, jag vet inte. Nej, vi var bröder. Okej. Okay. Sen så Lisa också var jävligt rolig. Lisa Sidén på mina TikTok-intervjuer. Ja, men ni är ju som en duo. En liksom duo, den klickar. Man vet liksom. Du är också rolig faktiskt. Snälla. Du är faktiskt rolig. Jag har mycket videos med Moa alltså. Och skandalvideos med Moa. Vad då för video? Nej, men just det! Det ska vi också gå in på. Moa, nej, helt ärligt. Nej. Hur kunde du kyssa mig när du var tillsammans med John? Han sa att det gick bra. Det är klart han ser. Han vill bara vara stark. Han försöker vara stark. Det är klart han inte tycker det är okej. Hur kunde du? Men vi är ju bara vänner. Jag tänkte lite så här. Jag var tvungen att väga upp för den gången som jag totalt dissade dig på tv. Mm. Och liksom sa, nej men du får inte kyssa mig. Hej då. Mm. Mm.
Och då kände jag bara så här: okej, okay, nu kommer jag ge igen. Alltså nu kommer Andy få tillbaka. Aha, nu får du en liten puss. Varsågod. Gaslighting. Alltså förlåt Moa. Alltså vad händer? Det här är min podd och jag blev roastad. Hon blev roastad i sin egna podd. Jag är rädd. Nej, jag ska okay, då, men absolut. Kan jag fråga dig om våran säsong? Ja. Och att den blev ju väldigt snabbt spoilad. Aha, men det där har jag ingen aning om. Kolla inte på mig, alltså vadå? Nej, okej. Du är bra du. Så du vet inte vem som spoilade våran Nej, säsong? Nej, jag förnekar att det var jag i alla fall. Jag spoilade. Så här, alla spoilar. Okej, okay, jag spoilade inte. Nej, inte du. Men många spoilar, och det var inte jag. Okej. Okay. Eller? Så du spoilade alltså inte hela våran säsong? Jag kanske spoilade grejer som hade med mig själv att göra. För... Okej. Okay. Och det fick inte outas då. Nej. Förstår du? Mm. Jag kan väl klippa bort det här. Jag kommer typ åka på en böter av PO på 200 lax. Jag har inte sagt någonting. Okej, okay, det är sant. Du har inte sagt någonting. Okej okay, då. Det var Ike. Vi går vidare. Mm. Kärlekslivet. Ja. Hur går det? Alltså hur menar du? Overall just nu. What's going on? Jag var på bio igår faktiskt. Med en tjej. Det är ingenting så där utan vi är bara vänner, men det, ja. Ni är vänner, men ni myser lite. Ja, mm. Det är lite mys där på bion, du vet. Lägger sig på min axel i famnen. Det var lite intimt, om man säger. Heter det intimt, eller? Mm. Jag kan inte såna ord. Ja. Det är en offentlig tjej som är stor på din app, Moa. På min app? Har jag en app? Ja, men där du är aktiv på. Aha. Där du har blivit stor på. Ja. Namn kan vi inte outa såklart. Så nej, men jag vet inte där. Ni får gissa er fram. Det är ganska lätt om det var andra där också. Vadå, om det var? Om det var andra på bion. Ah, folk har sett oss. Ja, det tror jag säkert. Men annars så är det ju ingenting seriöst. Jag har inte haft något seriöst. Jag gillade ju en tjej förut. Kan inte du berätta om henne och när du... Vad heter det? Va? Den här tjejen jag gillade. Ja, som, oh my och så God. Ringer du mig. Nej, du grät inte. Nej, jag grät inte. Nej, men du var ju ändå ledsen. Jag var ju jävligt förkrossad. Ja. Det var ju en tjej. Det är en nära barndomsvän till mig som vi var vänner i flera år. Alltså, vi är barndomsvänner sedan flera år tillbaka. Som utvecklades till någonting annat. Vi blev på G, skulle jag säga. Inte tillsammans. Det är stadiet innan man är tillsammans. Vad är på G för dig? Alltså, vad betyder det? Att man håller på. Man håller på. Pratar man med andra också? Alltså, ja. Man gör det? Man får ju göra det. Ja. Men sen vet jag inte om man gör det. Okej. Okay. Men jag tror inte hon gjorde det. Och sen när man dejtar, då träffar man inga andra. Alltså jag vet inte om man dejtar på G. Är inte det samma grej, eller? Nej, men jag tänker att på G... Jag tänker att jag är från blattekulturen. Dejta på G, alltså... Jag tänker att på G, det är när man liksom börjar skriva med folk att man är med varann. Ja. Man hänger. Ja. Och sen när man börjar dejta, då är det så här, men nu är det bara vi som ska hänga. Mm. Alltså, så här. I mitt huvud var det att vi dejtar. Bara vi ska hänga. Alltså jag vet inte om det var ömsesidigt. I mitt huvud var det så. Okay. Bara vi. Bara jag och ingen annan. Och det var kul att se. För att jag var friendzonad. Mm. Och det var kul att se hur man kunde ta sig ur den här friendzonen. Fattar du? Det går. Okej. Okay. Det går. Det går. Det är grabbar där ute som är friendzonade. På Gud, det går. Hur lång tid tog det då? Det tog några år. Nej! Det tog några år. Men det gick. I alla fall, jag kände, det var 2021 sommaren. Vänta, paus. Du har jagat den här tjejen i år. Men jag har ju inte berättat för henne att jag gillade henne. Jag insåg, jag visste själv inte att jag gillade henne till senare. Att, alltså shit, okay. Jag tycker om den här tjejen. Mm-hmm. För att vi umgick så mycket, vi började sova över och mova över och familj. Alltså vi blev så nära. Alltså jag bara, ej. Alltså, jag är kär i henne typ. Ja, jag är typ kär i henne. Och jag berättade för henne, helt ärligt. Jag bara, jag kan inte vara din vän mer. Alltså. Det går inte, jag mår inte bra av att vara din vän. Nej. Det går inte, jag är för svartsjuk. Och nej, vänta, du är jättesvartsjuk. Ja, jag är svartsjuk av mig. Alltså, det... Oh my god, wait, vi ska prata om det här sen. Men fortsätt med det här. I alla fall, det blev frid och fröjd. Jag levde som en king. Jag känner mig som en king, helt ärligt. Jag känner mig som du är kungen. En king. Jag hade precis kommit, varit med i PH. Vår säsong hade blivit cancelad och sett. Jag var på min prime. Jag hade henne på min sida. Sen bara hände en massa skit. Tjafs och hit och bråk och höger och vänster. Så avbröt vi kontakten. Just det. Eller avbröt kontakten. Hon bara blockade mig överallt. Mm-hmm. Vilket är ganska normalt i vår relation. För vi hade en väldigt toxic relation. Okay. Så det händer. Ja. Men den här gången, det brukar alltid vara att hon kanske blockar mig och hör av sig efter 1-2 månader. Mm. Men det gick 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7 månader. Jag bara, vad händer? Ska hon inte ringa mig? Och i mitt psykopatiska huvud, jag är ju den snyggaste mannen i hela världen. Exakt. Aldrig att hon, som vi alla vet. Hon kommer höra av sig, alltså det finns inte en chans. Så jag hade tråkigt en dag, en kväll. Med, jag var och pratade med Lur med Nardos. Tänkte så här: okej, lyssna, vi är lite barnsliga. Det är fett pinsamt, men vi kan vara lite barnsliga av oss. Ja. Jag bara, låt oss, jag bara, busring den här bruden då. Låt oss busringa, alltså bara för skojs skull, förstår du? Bara driva lite. Så det är ganska sent, klockan är typ 12. Jag ringer. Vi ringer. Ja. Det är en kille som svarar. Mm. Och man hör att hon ligger bredvid den här killen. Okej. Att de sover bredvid varandra. Bredvid varandra. Förstår du förnedelsen? Att min livskärlek. Jag ringer henne och jag hör en kille svara på telefonen. Dessutom skydda henne. Och säga. Alltså så här, skydda henne på telefonen. Varför ringer ni så här sent? Men vad sa ni att, då när ni ringde? Alltså jag sa inget. Och jag skäms att det inte sa. Jag ville flippa. Alltså. Oh. Jag ville verkligen flippa. Vi klickade. Jag blev så här. Ej, det här kan inte vara på riktigt. Men vad sa han då? Alltså när han svarade. Alltså, men han var ju riktigt mes, förlåt. Det var en riktig mes. Men det var ju en sture kille. Det var en stureplans. Ni ringer, de svarar. Ja. Han svarar, vad säger han? Hallå? Ja, hallå. Nardos pratar så här med någon sexig röst. Hej. Jag kommer inte säga tjejens namn. Hon sa ju tjejens namn. Nej. Så bara, men, alltså, han var så här dryg typ. Han var exakt så här lät han. Vem ringer folk klockan 2 på natten? Ja. Typ så där, alltså verkligen mesig röst. Ja. Jag brann. Du brann. Jag brann. Jag hoppade ut samtalet. Jag har aldrig varit så arg i hela mitt liv. Och vad gjorde du då då? Ingenting. Jag var i chocktillstånd. Men hur hanterade du ilskan? Jag hanterade inte ilskan. Alltså jag gick in i väggen i någon vecka eller två. Jag gick in i väggen i någon vecka eller två. Okej. Okay. Alltså än idag när jag tänker på det. Jag kan inte fatta. Förstår du? För det här var min närmsta. Inte bara skit i att vi hade hållit på och sånt. Det var ändå en tjej som var som familj för mig. Men har ni pratat sen dess? Vi har haft lite kontakt, men det funkar inte. Alltså vi har ju... Inte ens vänskaplig kontakt? Jag sa det till henne. Alltså vad tror du? Vad tror du själv? Att vi kommer någonsin kunna vara vänner? Jag sa till henne, vi kommer aldrig kunna vara vänner. Nej. Jag eller den här shunon. Den här killen. Ja. Det går inte. Men om de ger slut då? Nej, det är för sent. Det är för sent. Det är för sent. Nu, tåget har lämnat. Tåget har lämnat. Och vad sa du? Vad gjorde du typ dagen efter? Vadå, efter att jag hade råkat busringa? Ja, alltså, när du gick till mal, eller vad det var. Vad var det du gjorde? Du gick på shoppingrunda? Ja, jag gick på en shoppingrunda. Jag tänkte, nu är det glow up day. Jävla bombat och töntig. Jag gick och köpte en Palm Angel dress för 10 lax. Och sen hade jag en live med dig också den dagen efter. Ja, hej oss. Med dig och Sam. Oh. Och vi blev nergolade till henne om den här liven, att vi hade pratat om det. Va? Ja. Hur folk, då? Jag vet inte, hennes vänner har väl kollat våra live. Vi är offentliga, hallå, vi är kändisar. Har du glömt nu. Eller? Okej, okay, anyways. Skit tråkigt, men vet du vad? Du kommer få bättre. 100%. Alltså, det är inte en diskussionsfråga. Okej, okay, men nu vill jag fråga om din svartsjukhet. Ja. På skala 1-10, vad skulle du säga att hur svartsjuk du är? Alltså jag tycker jag är extremt svartsjuk. Mm-hmm. Du kommer tycka jag är extremt svartsjuk. Men det finns värre grabbar än mig. Ja, det gör det. Ja, det finns värre orten grabbar än mig, helt ärligt. Okej, okay, men vad skulle du säga? 7. 7? Mm. Okay. 10, då är man psykopat. Och okay. Dyker upp utanför den personens hem. Ja. Och så är så här riktig stalker. Ja, det skulle du aldrig göra. Nej. Nej. För att jag skulle du skulle inte... bara tänka det. Jag skulle kunna ha tankarna, men jag skulle inte utföra det. Jag skulle ha tankarna, men jag skulle inte utföra någonting. Okej. Okay. Jag skulle ha såna här psykotankar, men jag hade aldrig gjort något. Aha. Mm. Jo, men det tror jag många har. Man har ju så här tankar på vad man vill göra. Ja, och så, men man gör aldrig... inte. Nej, alltså, det är så här... Okej, okay, jag får acceptera det. Exakt. Det, men jag skulle aldrig kunna se min kärlek framför mig med en annan man. Vad menar du? En kompis? Nej, hon, som den här tjejen som jag tyckte om. Aha, då. Jag ringde ju henne och sa till henne. Lyssna, det enda jag begär från dig. Låt mig aldrig se er. Låt mig aldrig se er. Låt mig aldrig se er. Vad sa hon då? Hon bara, hur ska jag kunna garantera det? Jag bara, lös det. Sant. Men lös det. Hur ska hon kunna garantera det? Om du ser mig och du med din grabb. Aha. Du får be din grabb gå bort. Ja, det är jag. Skojar du? Vadå, det är inte så farligt. Det där är ändå ett ganska konstigt krav. Ja, och jag står för det. Okej. Okay. Vad ska jag göra? Bra. Om jag är kär, jag är kär. Ja, fattar. Det är okej, okay, man får vara kär ibland. Okej, okay, men om du vill säga att du skulle ha en flickvän. Ja. Och hon har bara killkompisar på Snap. Mm. Skulle du, ja eller nej, eller? Alltså, det beror på vilka är killkompisarna. Ja. Hur snygga är de? Hon, okay. Hur bra ekonomiskt har de? Hur bra, alltså förstår du vad jag menar? Okej, okay, men de är skitsnygga, asrika.
Plus, hon har legat med dem. Va? Legat med dem också? Det räckte med att du sa att de var redan snygga. Delete, delete, delete. Legat med dem också? Är det delete? Skojar du med mig? Det var redan delete från det första du sa. Och du har legat. Men jag har killkompisar som jag har legat med, som jag har kompis med. Det är inte okej. Okay. Men om det bara var en gång. Spelar ingen roll, skojar du? Men vadå, du kan inte vara kompis med någon du har legat med. Varför inte? Men du måste förstå en grej, vi är från andra kulturer. Okej. Okay. Det funkar inte så i min kultur. Nej, men okej. Okay, men, det var det sjukaste jag hört. Nej, men vadå, så... Snygga, bra ekonomiskt och de har legat. Skojar du? Det är block, delete. Det är typ så här, alltså, du får byta ditt förnamn efter en sån här människa aldrig kan kontakta dig med. Men okej, okay, så han får liksom inte komma på bröllopet? Aldrig! Nej. Okay. Så du vill att jag om jag gifter mig med en tjej. Ja. Och hon ska ha en killkompis som har haft de ska ha sex och han ska vara där på bröllopet. Nej, alltså vad säger du, bror? Alltså, driver du med mig eller? Nej. Nej. Så att om vi säger att jag träffar någon nu och att vi blir tillsammans. Ja. Och han frågar mig, men jag vill att du ska ta bort din killkompis och inte ha kontakt med honom för att ni har legat. Tycker du att det är rimligt? Det är rimligt. Okej, okay, så du tycker det makes sense. Det gäller mig också om jag har legat med honom. Det är klart jag ska ta bort. Alltså. Okej. Okay. Även om det var en bra vän till dig. Om ni har legat, självklart. En gång. Det var då en gång. En gång, en gång för mycket. Skojar du alltså, va? Men det är så inom blattekulturen. Vad då en gång? Man ska inte ens ja. Okej, okay. Ja. Okay. Så då är det att ta bort. Ja, radera. Delete, delete, delete. Okej okay då, okej okay då. Okay. Men då är det typ sådana saker som du blir svartsjuka på. Så då är det bara att ta bort. Ta bort? Ja, alltså, jag ska personligen ta bort dem. Okej! Okay. Jag har tillgång. Okej, okay, till vad tycker du om folk som går igenom andras mobil då, när man är tillsammans? Så här, alltså, jag skulle inte ha problem med om jag var i en relation att någon kollar min luras. Nej. Jag hade tyckt det var gulligt. Även lite. Om det var gulligt? Ja, det är lite gulligt. Om det var i smyg då, när du inte visste? Ännu gulligare, jag gillar lite såhär. Ja, vadå? Nej, men du är ju toxic. Ja, men jag är toxic när det kommer till kärlek. Jag ser därför jag inte går in i en relation. Det kommer vara min... Ja. Shit, and the fresh ex on the beach nästan. Jag kommer få se kaos alltså. Lite toxic. Alltså, jag är inte så toxic. Du har inte träffat folk som är toxic på riktigt. Nej, jag tror inte jag har det. Nej. Jag tycker du låter lite toxic. Ja, men jag känner att jag är lite toxic. Ja, men på ett bra sätt. Men det var då, om min tjej är svartsjuk, det är nice, det betyder att hon gillar mig. Du är också Andy Fresh. Yeah, Andy Fresh. Vad hade man förväntat sig? Det är klart, du är den rikaste, snyggaste, vackraste, fräschaste. Du har allt. Du har allt som alla vill ha. Allt som alla vill ha. Alla vill vara dig. Det är klart. Är det någon som har kommit fram någon gång och sagt något helt sjukt? Bara så här, jag önskar att jag var som dig. Jag önskar att jag ska ut som dig. Nej, men alltså folk kommer ju fram och säger att de älskar mig, gillar mig, wow, favorit, du är så rolig, du är så skön. Och så bara, ja. Det stämmer. Skojar ju. Det stämmer. Men jag tror att, så här, jag måste bara säga det här till er som lyssnar och tittar. Alltså, anledningen till varför vi är vänner nu, det är ju för, ja men obviously du är rolig. Mm. Men du har ju som självinsikt på ett sätt som jag tror inte än många fattar. Alltså du säger ju sådana saker. Jag är snygg, jag är fräsch, jag är rik, lalala. Men innerst inne så driver du med dig själv på ett sätt som, alltså folk fattar ju inte. Nej, det är det som gör dig så rolig. Alltså när man hänger med dig typ privat. Ja. Då är det ju också så här, du säger ju sådana saker på skämt och vi tycker att det är asroligt. Mm. Och jag kan ju komma ibland och bara, alltså ändå du är så rik! Alltså typ sånt, det är ju roligt. Ja, man måste ju, alltså ja, man måste ha pondus. Man måste kunna bjuda på sig själv. Det är därför du är rolig. Man måste kunna bjuda på sig själv. Och då ska jag gå runt och säga att jag är den fulaste, smutsigaste. Nej. Alltså, hallå? Nej, men alltså det är det som gör dig rolig. Alltså det är konferens och allting som du gör. Du måste ha självförtroende, Moa. Ja, har jag inte det? Jo, det har du. Okay, jag tycker jag är faktiskt imponerad på allt du har lyckats åstadkomma efter PH. Du har gjort det bra. Tack. Du har egen podd, TikTok och bra, nej, värsta viewser. Jag ser dig, Moa. Du har YouTube-kanal. Verkligen inte. Du är jätteduktig, faktiskt. Tack, vad glad jag blir. Men ja, you know, it's a whole thing. Det kommer gå bra. Okej, okay, så kärlekslivet just nu, träffar du någon tjej som... Inte träffa, jag vet inte vad det är, men vi snackar. Okej, okay, nice. Hon är offentlig och så här är det, vi blir glada av varandras sällskap. Okay. Vi mår bra av varandra. Om nu kommer jag fråga en fråga, så får du säga vilket svar du vill. Obviously. Om du fick vara med i vilket realityprogram som helst. Vilket skulle du vara med i? Världen. Ja, i världen. Jersey Shore. Jersey Shore. Jersey motherfucking Shore. Oh, med Ike också. Oh, herregud. Pumpa. Men tänkte jag Ike, gymma, sola, festa, brudar.
Ja. Vilken duo? Ditt drömliv. Drömlivet. Ja. Men vad är det går ut på nu? Eller så här, vad vinner man? Ja, men jag tror inte man vinner. Det är typ ett hus. Som, mm. Det är bara reality alltså. Det filmas 24-7. Aha, kärlek, drama. Big Brother typ. Fast man går ut. Man går ut på klubben och festar. Ja. Har du inte kollat på Jersey Shore? Nej. Då har du missat något. Jag vet att Snooki finns. Exakt. Och att hon gick runt alltid med Louis Vuitton alltså väskor. Mm. Och sen ville inte de att de skulle bli... Alltså Louis Vuitton ville inte bli förknippad med henne. För hon var så himla kontroversiell. Mm. Mm. Så då började de skicka Gucci-väskor till henne istället. Gratis. Så exakt. Då började hon ju använda dem istället. Utan att Gucci visste om det. Aha, men... Så Louis Vuitton köpte Gucci-väskor och skickade till henne. Jag fattar. Så hon skulle, oh, ha... oh, skulle cancella Gucci. Okej, okay, jag fattar exakt, grejen. Exakt. Nej men alltså... Det hade varit nice. Men du och Ike då? Har ni bra kontakt? Vi är bra vänner då. Mm. Men du och Ike bra vänner? Nej men alltså, det räcker! Ja, du har ju inte berättat. Du ser bara, vad hände egentligen mellan dig och Ike? Du ser ni växte ifrån varandra, men det kan inte stämma. Men det är alltså sant. Det är du och Ike. Ni gick genom eld och vatten i dårhuset. Ja, det var faktiskt ett riktigt dårhus. Det var helt sjukt. Alltså helt sjukt. Ni vann! Det. Pengar! Mm. 250k. Ja. Och sen så bara, hejdå. Hejdå. Ha det gött. Vad har hänt med alla dina... Är det någon du... Okej, okay, jag har en fråga till dig, Moa. Åh, oh, nej. Är det någon influencer som du har varit bra vän med som du inte är vän med idag? Ja. Förutom Ike. Ja, ja. Kan du se namn? Du vet vem det är. Jag vet vem det är, men vill du berätta? Vet du den andra som också är? Ja, den som jag sa nu innan. Va, ah, vem? Vänta, vilken snackar du om? Jag tänker på en viss person. Som börjar på vilken bokstav? Ja, precis. Ja. Är ni inte vänner längre? Nej, vi är inte vänner. Okay. Det var inte från mitt perspektiv att jag ville fortfarande vara vänner. Varför ville man inte vara vän med dig då? För vad hade du gjort? Eller om du hade gjort någonting? Ja, det är det. Jag vet inte riktigt. Men ja, jag vet att den personen kommer lyssna på det här, så vi kanske inte ska prata om det. Kom igen, spill det till. Lyssnarna vill höra. Vi vill ha lite drama, Moa. Men alltså, ändå, vi behövs lite drama, kom men igen. Den där personen kommer inte bry sig om det. Ja, det är inte, det är för lyssnarna. Det är de som bryr sig om ditt liv, Moa. Jag hade tänkt det så. Mm. Jag vill bara veta lite curious. Mm-hmm. Mm. Jag vet inte om vi ska köra, om jag ska säga ett namn. Ja. Och så kommer du få beskriva dem med ett ord. Mm. Och sen så, ja men då får du bara... Eller så här, jag säger ett namn. Ja, vi kör det. Är det okej? Okay? Jag kommer säga en influencer. Ja. Och så kommer du beskriva dem med ett ord. Ett ord bara. Okay. Och nu kommer det liksom vara people. Uh-huh. Okej? Okay? Uff, I'm scared for you. Okej, okay, min vän. Ja. Dennis Chapman. Pajas. Men på ett bra sätt. Okej. Okay. Men jag gillar han, jag älskar Dennis. Ja. Men pajas på ett bra sätt. Ja. Okej, okay. Sam Kabudwan. Alltså Sam, min TikTok-kompis. Mm. Jag gillar Sam. Vi älskar Sam, skojar du? Ett ord, sa du. Mm. Eller en mening eller liksom. Khormezabzi. Vad betyder det? Iranier. Okej. Okay. Tänk på riktigt iranier, jag tänker på Sam. Ja. Julia Ringblom. Katt. Okej, okay, du bara det? Ja. Inget mer? Nej. Nice, okej. Okay. Det var ju ett ord, sa du ju. Ja, men jag tänkte, ja. Okej. Okay. Diana Moseni. Drama queen. Drama queen, ja. Okej, okay, nice. Exxon PO. Oh, spoil. Det är spoil, jag tänker på spoil. Jag tänker på du vill inte, okej okay. Elvis. Kaos. Okej, okay, nu kommer det lite kontroversiellt namn. Jag vill inte ens ha det här namnet i min namn. Kör, vi gillar kontroversiellt. Josef Locko. Får jag svara? Ja, varsågod. Ja, en riktig fitta. Micken är din. En riktig fitta, en fitta. Det var jag tänker på Josef Locko. Och han vet varför, om han skulle lyssna på det här. Han vet mycket väl om varför. Okej, nästa. Ja. Joan. A.k.a. Vem är hon? A.k.a. Vem är hon? Galen. Galen. Okej. Okay. Jag gillar det. Vadå galen? Du gillar det? Lite extra kanske? Lite extra mycket, ja. Lite extra mycket? Ja. Okej, okay, så bara lite extra eller ganska nej, mycket. Nej, men jag diggar Joan. Hon är skön. Någon skön på vilket sätt? Hon ser bra ut, hon är rolig, hon är karismatisk. Jag diggar Joan som fan. Mm. Mm. Typ som att kanske dejta mycket eller... Mycket möjligt. Ja, lite. Ja, kanske. Lite smått. Kanske.
Någonting annat du vill säga om det? Nej, nej, det räcker. Nästa. Okej, okay, nästa. Isa. Isa Sling. Purr. Purr. Det är ordet som kommer fram. Jag kan inte ens säga det ordet för att jag tycker att det låter så cringe när jag gör det. Ja. Hon är typ den enda som kan säga det. Hon och Tilda. Mm-hmm. Okej. Okay. Ja, men det var ju typ dem jag hade. Mm. Okej, okay, det blev inte så mycket drama som jag hade förväntat mig av den här listan. Jag kanske inte tog någon bra namn. Nej, du tog inte så bra namn. Nej, okej, okay, förlåt. Men det var roligt. Men vad då MFB då? Det är mina bröder. Älskar. Jag är uppvuxen med Josef. De ska ju komma hit. Är det så? Ja. De gör sitt, jag gillar dem. Jag och nice. Josef känner varandra innan all offentlighet. Just det. Även Hassan också. Okej, okay, små. När var du och festade senast va? Var inte det typ med dig eller? Va? Var det? Ja, på riktigt. Alltså. Nej, den av gångerna som vi var hemma hos mig. Ja, det var typ sista gången jag gick ut. Alltså, jag har inte gått ut sen dess. När du vet vad hände? Ja. Nej! Exakt. Oh my god, du skojar. Jag lovar. Nej, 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 nej. Sista gången. Sen var jag sjuk typ en och två månader. Alltså. Jag tror jag åkte på corona. Till er som lyssnar, alltså det hände inget så här wow. Men det hände ändå en sak som vi båda bara wow. Wow. Wow och wow. Det hände inget wow, men det blev wow. Men då var ju inte, jag drog ju inte ens ut då, för jag var ju typ hög på morfin. För att jag hade så ont i mina bröst. Alltså, du var lite hög den dagen. Ja, va? Jag var hög den dagen. Det var jävligt hög. Ja, ja, jag var ju, alltså jag knarkade morfin för att jag hade så ont. Och du och en viss annan bara söp löss. Löss, ja, löss. Söp löss. Söp loss. Söp loss, söp löss. Söp loss. Vi drack. Men vart drog ni ut sen då? Men sitter. Vänta, kom du ihåg när vi var ute på det stället? Ja. Ja, inte den gången, den andra gången. Ja. Nej, det var ju då som var senaste gången vi festade, för det var ju efter det där. Du vet när den där personen gick hem till mig. Ja, just det. Oj, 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 det spillde tid. Vem var personen som gick hem till dig? Personen som gick hem till mig? Ja. Det var massa personer som kom hem till mig. Men var det någon speciell person som gick hem till dig? Nej, det var det inte. Okay. Men jag kommer ihåg att vi var på, vad hette det stället där vi var? Vi var på en snoringarklubb. Visst var det det? Det var liksom, det är bara en massa 18-åringar där. Ja, men det är skönt att förfesta där. Ja, men för vi var där och du kom dit med gänget. Ja. Och vem var jag med? Vem var jag? Jag måste verkligen tänka, nej, för det var inte den jag var med. Vem var jag med? Jag minns inte om du var med, men du var bara där. Nej, men just det, jag tror att jag var med min kompis Maja. Mm-hmm. Just det, jag var med Maja. Oh my god, jag dör. Och sen kom ni dit och vi dansade. Mm. Visst gjorde vi? Du och jag. Dansade. Vi dansade, vi hade kul. Roligt ju. Jag hämtade champagne. Snälla. Jag bjöd halva klubben. Ja, men det gör du alltid för du är så rik. Du är alltid så rik, så att du bara bjuder hela klubben på champagne. Mm. Och sen så, ja, hände lite saker. Ja. Och sen skulle ju du träffa den personen dagen efter. Ja, men det blev inte av. Nej. Vi var så jävla bakfulla. Hatar när det händer. Mm. Men jag träffade med. Du den personen åt då? Nej. Nej. Inte pratat med människan. Okay. Ever since. Ever since. Kommer inte att göra det heller. Okej. Okay. Punkt. Du vill inte nämna namnet på personen. Nej. Passionen, som du brukar säga. Passionen. Passionen. Jag tänker att jag håller det lite hemligt. Du håller lite hemligt. Det är ju ingen som vet vem det är ändå. Ingen vet vem det är. Alla vet vem fan den här personen är. Vad säger du? Alla vet vem den här personen är. Nej. Om jag skulle droppa namnet, alla vet vem nej, det är. Nej, nej. Det är någon offentlig. Nej. Du ljuger, alltså. Det är en shotta på det här, för du ljuger så himla mycket. Nej, du shottar det fan. Nej, jag kommer bli drank. Okej, nej, det kommer inte. Det är inte ens berit. Ja. Men alltså, nej, drank. Ingen vet om det här. Okej, men Andy, vem var det senaste du låg med då? Det där kan jag inte säga. Varför inte? Privat. Jag kan inte exposa folk. Hur privat folk. Kan jag, vadå? Jag är en hemlighetsfull man. Om du vill ha en hemlig love... Alltså en kärleksaffär med mig. Jag kommer inte outa dig. Punkt. En kärleksaffär? Ja, hur ser man? Ska du ha en affär? Ja, men om du vill vara med i KK med andra ord. Jag kommer inte outa dig till någon. Är det bättre att har säga så? Har du haft en KK? Är det bättre att ta det på så? Det är klart man har haft en KK. Vänta, hur gammal är du? Jag är tillräckligt gammal. Nej, vänta, hur gammal är du? Jag är 19. Nej, men sluta hålla på. Jag är 26. Du, varför ljuger du? Jag är 27. Ja, du är inte ens gammal. Jag känner mig gammal. Nej, jo, va? Jag har till och med börjat tappa hår. Nej, men alltså, ditt hår är skitsnyggt. Kolla. Ditt hår är skitsnyggt. Skojar du med mig? Jag blev blivit tunnhårig. Du har fräscht hår. Jag vet, jag är fan snygg. Men ändå. Ja, men ändå vad? Men ändå, det är dags att börja gifta sig. Jaha, vill du ha barn? Nej. Nej. Men jag måste. Varför? Serialmamman, du vet. Men vadå, det är inga måsten.
Det är måste inom min kultur. Barn, familj och fru. Tyvärr. Men om du inte vill. Tyvärr, det är någonting bra. Men, men om du inte vill då? Nej, men det är klart man vill ha barn. Det är bara att man orkar inte ta hand om barnen. Nej. Förstår du vad jag menar? Man vill ju ha någon nanny som kan ta hand om alla barnen. Jag, alltså förlåt, va? Du kanske inte borde ha barn då? Nej, kanske inte. Men, eller adoptera? Hur är skillnaden? Alltså att ha barn, det är när du ploppar ut ett barn. Ja. Adoptera, det är när du... Det är min fru som kommer ploppa ut barnen. Ja, men eller så adopterar du. Mm. Och tar någon som har ploppat ut ett barn någonstans. Nej, jag vill ha mitt, det ska vara mitt blod. Aha, det ska för bli ditt Andy blod Fresh. Är så himla bra och då vill du dela det vidare. Det ska du? Bli Andy Fresh 2, exakt. Andy Fresh 2.0. Okej. Okay. Som ska också vara med i PH. Oh, och vinna. Han måste uppfylla mina drömmar. Oh, nej. Och vinna Paradise Hotel. Stackars ditt barn. Exakt. Jag kommer bara se det där framför mig dock. Att du verkligen tvingar in honom med någonting som han inte alls vill göra. 100%. Men han kommer säkert vilja göra det också. Det är mitt blod, det är mitt DNA. Alltså, det är det som är, liksom. Det är precis. Det är framtidsplanen. Mm. När de frågar, ja, men vad vill dina föräldrar att du ska bli när du står här? Ja, han vill att jag ska vinna PH. Exakt. De bara, ja, men han är med i 10 säsonger. Han ska vara med. Han ska bli realitystjärna. Okej. Okay. Du ska ha en kille, alltså? Helst. Helst? Ja. Okej. Okay. Nice. Eller det spelar ingen roll. Jag vill ha båda. Vadå, en kille? Jag vill ha en son och en dotter. Eller egentligen vill jag ha 10 barn. Jag tänker efter, alla ska vara bäst i någon gren, förstår du? En ska vara så här högt utbildad. Okay. En ska bli statsminister, en ska bli realitystjärna, en ska bli professionell sportare, fotbollsspelare. Okay. Jag ska ha en som blir kriminell. Varför ska du ha en som blir kriminell? Den yngsta. varför ska den yngsta bli kriminell? Den måste vara lite... Jag har ju varit sjuk i 2 månader, så jag vet inte vad som händer. Alltså. Oh my god. Inte kriminell sådär, men en ska vara lite... Busig typ. Busig, exakt. Okay. Han ska inte vara den här perfekta. Inte för det är fel, men du fattar vad jag menar. En av varje inom all bransch. Okej. Okay. Mm? Så, influencer. En influencer, en statsminister, en fotbollsspelare, en boxare, en busig. Du fattar. Alltså hur ska du ha tid med 10 barn? Ja, men det löser vi. Det löser vi. Du och din fru. Yes. Åh, herregud. Men det som är bra är när man har en syriansk släkt. Ja. Det är att min mamma kommer att hjälpa till. Okej. Okay. Det finns ju backup. Har du syskon? Mm. Andra? Mm. Som också ska ha 10 barn? Om den personen vill skaffa barn? Nej, alltså om du har syskon. Mm. Hur många syskon har du? En. En syskon? Ja. Och den ska också ha 10 barn? Ja. Med den partnern? Det är upp till den personen. Jag har 10 barn. Det är bara du som vill ha 10 barn? Yes. Okej. Hur många barn vill du ha, Moa? 0. 0? Mm. Varför? För jag vill inte ha barn. Men känner du att det är, så här, det är någonting du inte vill ha nu? Jag känner att jag har inte träffat killen i mitt liv som skulle kunna vara en tillräckligt bra pappa för att inte ge dem trauma. På riktigt? Ja. Vadå, tror du inte jag hade blivit en bra farsa? Trauma deluxe, va? Nej. Jag tror du hade varit en bra pappa. Jag tror också det. Rolig farsa, sådär. Ja, men det är det. Men då måste du ha en mamma som också inte får ta all skit. För jag kan tänka mig, om du är den roliga pappan och så får mamman all skit för att hon ska hålla koll på allt. För det känns som att du kan planera alls. Nej, det kan jag. Du har helt rätt. Jag kan inte planera något. Mm. Och då känns det som att då kommer mamman hjälpa dig att bara strukturera upp ditt liv, typ. Och då kommer det bli så på barn också. Så de kommer alltid bara, åh, pappa är så rolig, lalala. Men mamman är så strukturerad, lalala. Mm. Fattar du? Jag fattar. You know? I know. Ja. Men nej, helst inte. Inga barn. Nej. Må du passa på barn. Jag vill nog inte ens ha djur. Nej, men det kan jag förstå. Jag vill bara vara fri. Visst. Jag vill inte vara bunden till något. Men alltså, jag fattar vad du menar. Men någon dag i livet när du blir där gammal. När du är gammal, du är 90 år. Nu ligger du på din dödsbädd. Kommer du inte ha barn? Ja. Eller barnbarn? Ja. Du kommer inte ha någon som säger hej då till dig när du ligger på din dödsbädd. Men det gör ju inget. Vadå, det gör ju inget? What the fuck? Ska du bara, alltså, nej, jag vill ha en så här, när jag ska dö, det ska vara en hel armé av barn och barnbarn. För min mormor och morfar när de levde, min mormor har ju 7-8 barn. Ja. Vi är 30 barnbarn. Oj. Så när de har gått vidare, vi har liksom varit samlade, familj, släkt. Ja. Det blir nice, Moa. Mm. Så vadå? Men jag tänker att det är lite... Vill du bara dö hem i ett ålderdomshem? Nej, men jag tänker att det är lite själviskt att bara skaffa barn för att inte dö ensam. Nej, inte bara. Men jag tror, jag har ju många nära släktingar. Alltså mina kusiner är mina bästa vänner. Mm. Det är mina bästa vänner. Of all time. Så de, jag tänker att de kommer vara där. Och de kommer säkert, en av dem kommer inte ha barn, tror jag. Men jag har sagt att jag skulle kunna föda någon annans barn. Om det är nödvändigt. Kan du föda mitt barn?
Då gör vi en då måste vi inseminera mig med dina spermier. Ja, kör. Vill du ha Moa och Andy? Tänk dig vilken brutal kombo. Alltså det där barnet. Stackars. Den fick verkligen the best of both worlds. Ja. I ett. Undrar hur det skulle se ut. För jag har också mörkbruna ögon. Alltså, jag har ju gröna ögon. Har du? Brungröna. Du har bruna, men okej. Nej, brungröna. Hämta lampan. Vänta, stirra. Hämta lampan. Det är mörkt här inne. Ja, okej. De är lite gröna, men det är inte som att det skriker. Tänd lampan, Moa. Okej. Det är typ lite. Nej, det är. På sommaren, mina ögon, jag skiftar färg. Jag är som en kameleont. Jag blir lite ljusare. Så du byter lite? Lite, ja. Okej. Okay. Nej, jag och Andy ska inte ha barn. Nej, vi skojar. Punkt. Eller? Man vet aldrig. Du vet aldrig vad som kan hända. Nej, men gud vad sjukt. Har du sett den serien? När Jane the Virgin, när hon blir inseminerad med en annan spermie. Jag har inte sett den. Okej, alla er som har sett den, ni vet. The people that know. Är det en bra serie, eller? Ja, helt okej. Det har blivit dags att gå vidare till det vårt favoritsegment. A.k.a. Svara eller shotta. Don't you know, pump it up. You gotta pump it. Har du lyssnat på den låten sen vi, ja. Det blev din låt? Alltså det blev aldrig min officiella låt. Jag har ju en egen låt. Det var min låt. Okej, vänta, just din egna låt, kan du sjunga den? Nej, jag kan inte sjunga den. Jag är kaxt, det är mer än man har lax. Det där är Marcus. Men det där är inte min låt. Jag är cash, jag är fresh, jag är Andy. Alltså det är ju synkar tagna och mixade till en låt bara. Som har blivit en grej. Men hur går det ändå? Jag är fresh, jag har cash. Jag är Andy fresh. Sen har man bara gjort det värsta bitet och bara klippt in allt. Aha. Men den är, folk pratar om den än idag. Jag älskar den. Alltså på riktigt. Ja. Folk frågar om, jag kan spela CS ibland online. Folk frågar typ vissa skumma frågor. Moa eller Julia? Huh? Ja. Vad säger du då? Moa. Ah. Det är klart. Ja, annars hade jag blivit lite offended. Va? Annars hade jag blivit lite offended. Ja, det är klart. Men jag måste ju, alltså Moa är Moa. Det är den. Okej, okay, svara eller shotta. Mm. Du får börja gästerna först. Ska jag ställa dig frågor? Take it away, yes. Jag är faktiskt väldigt rädd för det här. För jag vet att jag kommer ha frågor som jag måste shotta på. Jag har lite panik redan. Börja, det här är en brutal fråga. Åh nej. Och det är en fuck, marry, kill. Okej. Okay. Och det är på människor som är problematiska. Åh nej. Och du måste svara. Okej. Okay. Fuck, marry, kill. Josef Loco. Yes. Elias Afén. Ja. Abbe. Blattelito. Vem är det? Jag vet inte vem Abbe Blattelito är. Nej. Då får vi googla det till dig. Okay. Han och Josef var vänner förut. Han är känd för Mello. Han var med i Tjafs. Han är känd för Mellosprutan. Abbe Blattelito. Hur kan du inte veta vem Abbe? Du måste ju veta vem Abbe är. Alltså jag känner igen namnet. Men jag kopplar inte ansiktet eller någonting sånt. Men okej, han är en bad guy alltså. Bad guy. Ja. Okej, okay, fuck, marry, kill. Får jag ta kill på alla? Nej. Alltså om jag gör det själv? Nej. Du måste svara. Alltså det måste. Det här är liksom så här. Du måste ta det. Det är inte att du supportar någon eller någonting. Du måste. Okej. Okay. Kill. Mm. All of them. Nej, du måste svara. Nej, men det går inte. Och du shotta då? Ja, men alltså vad då? Ska jag liksom... Nej, alltså kill. Allihopa. Kill allihopa. Alltså direkt. Du skonar inte ens Elias Afén. Absolut inte. Okej. Usch, alltså bara låt dem. Alltså jag hade liksom planerat ut hur de skulle dö också. Shotta Moa. Ja, men jag är på väg. Kommer jag få folk efter mig för att jag säger sådär? Nej. Klipp bort det. Nej, hon kommer inte få skit alltså. Herregud, ingen gillar dem alltså. Det ena är mördare, ingen bryr sig. Elias Afén är helt... Jo tack, I'm aware. Alltså jag orkar inte. Alltså vet du, eftersom att du är sån bangare. Men vad har jag gjort? Du såg inte ens svara. Men jag ska ju ta en shot. Ta två shots, det är två shots. Jo, det är två shots, Moa. Andy, jag ska spela in ett till avsnitt efter det här. Okej. Och sen? Ja, vi ska sitta helt drank. Okej, jo det har jag gjort förr. Jag önskar det var ännu mer drank. Jag kommer inte säga vilket avsnitt, men de som vet, de vet. De som vet, de vet. Andy, en shot. Okej. Nu kommer jag ta den. Ja. Mm. Har du någon ramsa? Nej. Nej. Hur går den här hotshot någonting? Va? Marcus brukade sjunga någon låt, jag fattar ingenting. Okej. Okay. Oh. Jag har vispat grädde, koka kaffet, hotshot. Ew, okej, vänta då. Det här är inte ens äckligt, jag förstår inte. Nice. Alltså det är som att det är gott,
Men det hade kunnat vara godare, fattar du? Alltså den har en sur-söt smak. Det blir äckligt sen gott. Mm-hmm. Så både det, men det är lakrisen som lyfter upp det. Mm. Okej, min vän. Yeah. Då är det min tur. Okej. Ja, oh shit. Jag kommer också ge dig en fuck, marry, kill. Åh, jävlar. Var beredd på det här. Fuck, marry, kill. Mm. Tilda Tornqvist från vår Paradise Hotel-säsong. Yeah. Isa Östling från TikTok. Mm. Och Lisa Sidén. Damn! Den trippla blond... De tre blondinerna. Det känns som att du har en smak. Vad är min smak? Alltså blondiner, blåögda... Ah, hon är ju mitt i nazist. Hon bara blondiner och blå... Jag skojar. Va? Vad tror du det? Blondiner och blåögda? För du är kär i Lisa, sen var du kär i Tilda. Jag är inte kär i Lisa och jag är inte kär i Tilda och jag är inte kär i Isa. Nej. Okay. Jag gillar faktiskt Mellanöstern tjejer. Men jag tycker det är snyggt med svenska tjejer. Skitsnygga. Okej. Okay. Wow. Jag kan faktiskt inte svara på det här. Nej. Men jag kommer få skit oavsett. Okej, men... fuck Lisa. Marry Tilda. Sorry Isa. Kill. Ska du kill Isa? Ja. Men inte... Tyvärr. Jag måste ju svara. Ja. Okej, okay, men bra, då vet ni det. Mm. Alltså. Till skillnad från dig så svarar jag. Ja, men du tog ju folk som liksom. Men du måste svara. Jag måste svara på det här också. Okej, okay, jag lovar att svara på nästa fråga. Okej. Okay. Mm, kör. Hej då. Åh gud, det där kommer jag att tjaka upp. Ja, du ska svara. Har du legat med någon PH-deltagare? Nej. Det har jag inte. Någon PH-finalist då? Svara eller shotta, Moa? Andy. Ja. Jag ligger bara med vinnare, okej? Okay? Vi fattar att du är shady, du ligger bara med vinnare. Men ja eller nej? Kanske. Ja, då kanske. Ja. Vi vill ha spill the tea, alltså. Guess. Du får shotta annars, Moa. Nej, men det beror på vad du menar. Ja. Har ni haft sex? Men har ja, ni nuppat? Ja, ja, en ja. En PH-finalist? Ja. Vill du avslöja vem? Nej. Okej, det respekterar jag. Ja. Det var bra. Herregud. Ja. Din tur. Try me. Oh, shit. Vem är den TikTokaren som du har varit på dejt med? Jag vet inte om det är en dejt. Jag vågar inte säga att det är en dejt. Det var en dejt för ni gick på bio och ni myste. Så det var en dejt. Joan. Jag kallar inte det för dejt. Jag kallar inte det för dejt, för vi är bara vänner. Det var mysigt. Okej, så du gick på en dejt med vem? Joan. Var det mysigt? Jag vet inte om det var en dejt. Jag ska inte säga att det var en dejt. Vi är vänner och vi gick på bio. Var det roligt? Det var jättetrevligt. Vi bor bra av varandras sällskap. Är du intresserad av henne? Kanske. Alltså jag är inte en sån här person som planerar någonting, förstår du? Blir det något så blir det något. Händer det något så händer det något. Kan vi inte ringa henne? Okej. Okay. Jag vill fråga henne om det var en dejt. Okej, vi ringer henne. Ah, kan vi det? Oh, vi ringer. Yes. Hon kommer säga nej. Hon kommer skämma ut mig. Åh nej. Hej på högtalare och så hör du in i micken. Om hon svarar ens? Ja, men hon svarar väl på dig, the loverboy. Vet du, hon är alltid själv upptagen. Hon svarar aldrig på någon. Okej. Okay. Och ringer du på Snap? Ja, jag kan ringa hennes nummer också. Spränga. Hör man här. Vänta, kan du hålla i din mic? Hon svarar inte. Så att jag hör. Hon är så seg. Vi ringer hennes nummer istället. Ja, ringer hennes nummer. Då kommer du ringa två gånger. Desperat. Alltså, vad töntig du är, Moa. Desperat. Jag skojar. That was a joke. Hon är på gymmet alltså. Ja, men då kan hon ju svara. Spänningen är olidlig. Vi får se. Hon är upptaget. Vänta. Det kan vara bara att hon är på större lägger. Ring direkt igen. Och så håller den mot micken. Så att man hör om de okay, hon klickar. Okej, så eller? Ja. Så. Hon stängde av. Hon blockade ditt nummer. Var jag så förskräcklig efter bion igår eller hon blockade mitt nummer? Oh my god, varför svarar du inte? Jag skickade bara ring viktigt. Det skickas ju inte meddelandet. Fuck. Ring viktigt. Fuck. Nej just det, var ju ingen täckning här inne. Undrar om det är det. Ah, kan det vara det? Har vi? Har vi täckning? Okej, men vet du, hon svarade inte så jag klarar mig. Om hon ringer upp under podden då, ja. Då svarar vi och ser vi. Okej, men du är ändå lite förtjust i henne. Ja, absolut det är jag. Nice. Jag har en fråga till dig. Ja, just det. Alltså ändå du är så duktig för du svarar ju.
Men alltså, lyssna. Jag lyssnar. Annat, jag är inte en bitch. Jag kommer svara. Bring alla, ställ alla de frågor du vill. Du menar att du inte är en bitches motherfucker? Yeah. Yeah. Bitches motherfucker. Uh-huh. Moa. Ja. Det här är en väldigt intim och privat fråga jag har till dig. Mm. Du får välja själv om du vill svara på det. Mm-hmm. Men vad är det snabbaste du har kommit på när du under sexakten? Och du måste svara. Jag bara, du behöver inte svara om du inte vill. Jag bara, nu, du måste svara. Svara. Okej, vänta, det här kan jag ju svara på. Ska jag säga med vem också, eller? Ja. Vem är... Du vet vem det är. Har han fått dig komma snabbast? Inte den du tror. Det är en annan. Jag kan visa en bild. Visa en bild till mig. Mm. Har han fått dig komma rekordsnabbast? Ja. Och du vet vem det är. Åh, herregud, vad pinsamt. Okej, vänta. Han. Känner du igen? Såg du? Har han fått dig? Men hur snabbt var det då? Alltså, hur lång tid tar det tills du... Kanske... Gjorde din grej. 2 minuter. Ja. Mm. Var det bra? Det var inte så snabbt. Jo. Nej. Jag har lyckats komma på 30 sekunder en gång. Ja, men du är en kille. Aha, det är annorlunda. Jo, men ändå 2 minuter, vadå? Shit. Okej. Okay. Mina föräldrar lyssnar på det här. Och sen, du är vuxen kvinna. Okej. Okay. Det var bra, det är modigt av dig att svara på sånt. Okej. Okay. Ja, alltså för er lyssnare, jag har exposat henne ikväll. Ikväll? PH-finalist. Mm-hmm. Varför hon inte är vän med Ike längre? Alltså snälla, du drar grejer så långt. Ja. Du behöver inte vara svart eller vitt. Okej, men då kommer jag... Med din comeback, eller? Ja, min comeback. Mm. Vem är den kändaste du har legat med? Namn. Shotta, jag tar en shot. Ja, får jag se vem det är? Nej. Outar aldrig sånt. Men bara om du visar mig? Nej, jag shotar. Jag tar en shot. Följer ni varandra på Instagram? Jag vet. Okej, så du... Fan, det var en bra fråga. Vem är den kändaste? Jag måste få... Fan, jag borde fråga dig den. Du skulle ha frågat mig den. Men jag vet ju redan svaret. Nej, det är en annan. Det är inte den du tror. Hur många kändisar har du legat med? Typ... Inga. Okay. Men det är alltid att du är med när det händer. Mm-hmm. Okay. Så att jag alltid är med när det händer. What the fuck, mannen? Okej, herregud. Bra, Andy. Brost. Snyggt. Hallå, det här gjorde du skitbra. Ja, jag vet inte, jag känner mig lite seg. Jag var inte på min vanliga hype. Seg? Mm, jag var inte... Jag gillar att podda i mjukisar, en hoodie sådär. Du är skitsnygg. Tack, du är också skitsnygg. Men du är alltid snygg. Du är snyggare. Vad tycker du om mitt röda hår? Sexigt. Alltså helt ärligt, Moa, du har gjort en fucking glow up. Har jag? Ja. Sen PH? Du har det. Tyckte du jag var ful när jag var med i PH? Nej, det har jag inte sagt, herregud. Nej, det tycker jag inte att du var. Men du har gjort en glow up. Tyckte du jag var fulast när jag var med i PH? Nej. Nej, det tycker jag inte. Ska det finns det? En annan person som jag... Det känns som att du tyckte att... Nej, jag var skit. Nej, va? Vi myste ju fan ihop. Va? Ja. Du och jag? Du kliade mig hela nätterna, har du glömt eller? Låt mig inte expose some tea here. De har inte öppnat min mun här, Moa. Ja, vi hade det jättemysigt när vi var partners. Hade vi? Ja. Klia mig i ryggen med dina naglar hela natten. Och... Det känns inte som någonting som jag skulle gå med på. Jag måste Moa, vara jag har full en fråga då. Till dig. Okay. Hade du kunnat vara tillsammans med mig? Om jag med var seriös. Dig? Ja, om jag var seriös och tog ut dig på dejt. Var en gentleman. Visade wow, AG-mage. Jag kommer att plocka upp dig med en RS6a. Vad är det? En bra bil. Okej, men vet du vad? Jag tror att du är en skitbra pojkvän. Det är jag. Jag tror det. Jag tror verkligen, även fast du är lite svartsjuk. Men jag tror att du tar det till den nivån där det är gulligt. Alltså, förstår du vad jag menar? Mm. Alltså, du är så här, du är lite beskyddande. Du bryr beskyddande, dig om en tillräckligt Men det är väl positivt mycket. Att vara beskyddande? Ja, och du, eller på ett visst sätt. Men ja, och sen är det typ så här, jag kan se dig köpa typ blommor lite random. Kanske inte blommor, men presenter då? Ja, visst. Ja, jag för som du har berättat om dina tidigare tjejer som du har träffat. När du har sagt saker som du har gjort till dem, så jag bara, what? Det är alltid jag som betalar. Ja, du gör ju allt för dem. Men det är för att du är så rik och tjänar så mycket pengar. Det är klart att du betalar. Okay. Hallå. Och du är snyggast. Och bäst. Ja. Du kommer ju vara den snygga i förhållandet. Ja. Ja? Ja. Hur känns det? Men inte, alltså det, Moa, du har verkligen... Jag tycker du har gjort en glow up. Tack. Det här röda håret byter inte den, för det känns så som Moa. Ja. Det passar till och med in med din vägg. Det är den. Jag måste, men den rosa väggen är röd i dina videos.
Det passar. Alltså, den enda, du är den enda som tar upp det. Den rosa väggen. Jag älskar hennes vägg där hemma. Den är så mysig att göra videos med. Vad tycker du om min lägenhet då? Moas lägenhet, top notch 10 av 10. Bästa förkrökstället. Är det så? Ja. Ja, du tycker det? Ja. Men du kom ju när vi hade det där förkröket när vi gick live hemma hos mig. Mm. Där nere, då, jag tror inte du drack. Nej, men det var ett förkrök. Jag var trött det förkröket. Ja, jag hade jobbat. Ja, du var trött då. Ja. För det var ju ett riktigt bra förkrök. Faktiskt. Det var riktigt bra. Faktiskt. Okej hörni, jag tror att det börjar bli dags. Då är det dags för avrundning. Tack för att du kom och gästade. Tack för att jag fick gästa, vi hoppas vi får göra om det här igen. Du är en legend. Du är legenden, Daren. Den enda legenden. Du är den enda legenden. Och du ska gästa min YouTube-kanal som jag precis har gjort comeback till. Ja just det, hallå, vart hittar vi dig nu för på tiden Andy då? Fresh. Andyfresh.com eller vadå? Andyfresh på YouTube bara, sök så kommer det upp. Moa ska vara med på en video. Det är bara söka Andyfresh så kommer allting upp. Allt okej, upp. TikTok, allting. Allting. Använder du ett Instagram? Knappt. Men Instagram är så tråkigt. Det är faktiskt ganska vem tråkigt. Vem använder sig till Instagram? Det är sant. Herregud, det är ute. Det är lite ute. Get on TikTok instead. Jag skojar, that was a joke. Mm. Bra. Jag har inte pratat engelska hela avsnittet. No, I know. Yes. Är det din engelska? No, I know. Nej, du skojar. I can speak English really good. Oh, nej, du skojar. Yeah, of course. Okej, puss och kram på er mina älsklingar. Vi syns precis som vanligt. Yep. Där poddar finns varje onsdag natt till torsdag. Och sen på YouTube så är det söndag klockan 15:00. Och glöm inte att följa vår Instagram när det är 3 shots senare. Och sen finns vi följ, här. Följ. Nu. Och sen så, du bäst Andy. Du puss. Bäst, puss. Bama loves.